Alltså det här är helt sjukt. Alltså är det på riktigt? Är det prank? Nej, det är på riktigt. Någonting sjukt hände just. Jag var ute och träffade en tittare. Någon, alltså det här, han heter Marcus. Det här är en kille som har varit i min stream, jag vet inte hur länge verkligen. En riktig stammis. Men han hade en överraskning. Så att jag sprang ut nu på morgonen för att hämta den här överraskningen. För att se vad det var. Och blev helt, alltså jag kan inte ens, jag kan inte ens... Helt mindblown. Så här är det. Det finns en grej som Konrad framförallt har velat ha så länge jag känt honom. Nu kommer nörd Konrad här. Alltså, Christian har en stabilisator till kamera och jag har velat ha en så länge. Kolla här. Oh my god. Så sexig. Oh my god. Det är bara en vanlig metallbit för det vanliga människor. Jag har kollat på den här. Alltså seriöst. I minst 5 år har jag kollat på att köpa en sån här. Han pratar om det här. Han har suttit och kollat på videos här i timmar i sträck liksom, om det här. Och det är någonting som han har önskat sig. Jag vet inte hur länge liksom. Men det har också varit någonting som vi inte trodde att vi kan ha haft råd med. Eller så här, kunnat köpa. Tills vår kanal är väldigt mycket större. Och det var det vi fick idag. Det här är en stabilizer. Så det här är en sån här. Man sätter kameran på den här pinnen. Och så blir det såna här jättefina bilder. Så alla såna här bilder som man ser, alla såna här lyxreklamer eller typ så här resereklamer eller snygga bilar. Och det är liksom någonting som han bara, han sitter och kollar på det och bara dreglar liksom och vill ha en sån här. Jag är nästan helt säker på att det här är exakt hans drömvision av den också, eller den som liksom han har kollat på mest, att han kommer bli galen. Konrad sitter inne på kontoret just nu med hörlurar på sig och sitter och redigerar videos här, så han hör ingenting, så att så fort jag är klar och har lagt upp allting så kommer jag ropa hit någon och så ska vi överraska honom ordentligt. Jag vet inte, jag vet ju själv hur, ja, nej. Nu kör vi, jag kan inte prata mer. Jag har en annan idé. Jag kommer ta och lägga någonting i en ful låda och ge den till honom som en present. Så att när han öppnar den här lådan så kommer han inte bli så himla glad. Han kommer bli ganska besviken på vad det är han har fått. Eller jag ska försöka göra honom besviken i alla fall. Och sen när han ska försöka säga tack för det här så kommer jag och ge honom det riktiga presenter. Så ser vi hur han reagerar. Eller, han vet att vi ska blogga. Så mycket vet han. För att jag har köpt fika. Så nu tycker jag vi ropar hit honom. Konrad! Ja? Kommer du då? Kan vi ta fika? Va? Kom då så kommer vi, så går vi fika. Fika, fika, fika. Hörs riktiga kameror. Var här. Har jag en present åt dig? Vad är det för något? Ja, det ligger i där, du får öppna locket än. Jag gör så här, jag får sitta bredvid dig. Oh! Jag vill att båda två ska kunna prata när du öppnar paket. Alltså, nu måste du gissa vad det är i. Du får inte öppna det här paketet innan du gissar vad det är i. Vad det är i. Alltså det är jättesvårt, för det har ingen vikt. Typ. Det kan vara en leksaksbil som har kommit in. Hur förstås nu? En klocka? Lät som en cykel. Och jag har ingen cykel. Jag kanske har fått en cykelklocka. Nej, jag vet inte. Vadå? Hur ska jag kunna gissa vad det är för någonting? Okej. Alltså känn själv på lådan. Okej, men the moment is here då. Ah, jag älskar ju, jag är så nyfiken. Alltså jag älskar ju så här present och sånt. Lådan är ju inte liksom, den hör ju inte till, den är ju bara, det är därför den är smutsig. Så det är inte från vinden här? Nej. Okej. 1, 2. Okej, lådan är öppen allihopa. Jag har faktiskt inte sett något igen. Alltså, hallå! Det var en klocka, du hade rätt i alla fall. En dammig. Jag vill bara så alla ser, den är dammig här. En dammig veckaklocka har jag fått. Du får någonting riktigt, men det är inte riktigt lika bra som den där. Okej. Men blunda då, det måste du blunda. Okej, men alltså du har ju satt förväntningar väldigt högt med den här klockan, måste jag säga. Okej.
Titta. Är du seriös? Ja. Nej men vad? Alltså vet ni hur jag vill ha en sån här så jävla länge? Oh my god! Vad har du berättat för det här? Jag började typ gråta alltså. Jag har velat ha en sån här så länge. Alltså, det här är typ det mest... Jag pratade om det här redan i vloggen, jag vet inte, när vi var hos Let's Feast. Jag har kollat på den här, alltså seriöst. I minst 5 år har jag kollat på att köpa en sån här. Och då var det en stabilizer, alltså inte, jag kan inte ens, skitsamma, jag kan inte ens prata. Det var så här en old school modell och det här är top of the fucking line. Men det är inte mig du ska tacka, det är Marcus du ska tacka. Det här är bara från honom till oss båda för att vi skulle göra. Alltså tack så jävla mycket du, alltså wow. Det fick min pojkvän att börja gråta. Är du glad? Jag är jätteglad. Alltså det här är helt sjukt, alltså är det på riktigt, är det prank? Nej det är på riktigt. Och här är någon annan del som hör till den. Oh shit. Extended alltså. Handle. Så att det är 2 olika delar. Spänt mitt alls där. Nej. Jag vet, var det lite bättre än klockan i alla fall. 7 år. 6 år har jag alltså velat köpa en stabilizer. Och det här är så mycket bättre än det jag kollade på från början. Alltså den som Christian visade mig. Marcus, alltså det är... Du är bara out of this world. Alltså jag tänkte mig om ett år kanske att vi kan köpa en sån här. Det har varit min tanke hur länge som helst. Oh wow alltså. Oh! Det var inte vad du trodde det skulle hända idag. Nej. Jag är jättejobbad. Jag börjar gråta igen. Marcus, du förstör mig bara. Gud vad jobbigt. Jag är ju hur glad som helst, men jag är ju mest glad att du är så glad. Jag ville bara visa den här. Förstår du varför jag var så stressad för? Han höll kameran när jag kom hem. Jag bara, men jag vill ha kameran nu! Så här, för jag höll på att föra över typ, så jag ska klippa. Jag fattar inte vad fan hon håller på med. Jag bara tar det lugnt alltså. Alltså, våra liv är så jävla konstigt alltså. Jag älskar mitt liv. Ah, oh, shit alltså. Nej, det går inte. Jag vet inte vad jag ska säga, Marcus. Du är alltså freaking legend alltså. Det är allt jag kan säga. Wow. Jag vill inte gråta, men alltså du gjorde mig så sjukt glad, mannen. Vad bra. Jag blir så glad när jag ser dig glad, älskling. Jag visste att det skulle alltså han skulle bli hur glad som helst och vi lyckades jättebra med överraskningen. Jag tror att vi gav honom den där fula klockan. Det tog tankarna bort från allting. Mission accomplished. Och tack, Janne Marcus, alltså du är... Ja, men riktig legend alltså, wow. Ja. Herregud alltså. Nu blir det kakor. Jag har lugnat ner mig lite nu. Ja, jag hör det, jag blir bara så jävla glad. Jag kan inte fatta att människor är så här snälla. Alltså jag har pratat om det här med min kusin sen jag slutade min tv-utbildning alltså. Att jag ville ta en sån, och då var jag 19 år. Nu är jag 25. Typ, vad är det, 6 år. Om du behöver någonting, Marcus... Whatever, call me liksom. Eller Emma för den delen. Alltså jag, I owe you dude. Jag vill bara tacka dig så himla mycket. Okej, nu är det dagen efter och shit alltså, vilken dag det var igår. Jag har nog smälta det här lite mer nu och jag var helt slut för att det var så känslosamt för mig igår som ni såg alltså. Shit alltså, jag kan fortfarande inte fatta att det har hänt. Den är kvar hemma hos oss. Och jag är bara så sjukt peppad på att slänga in den här i vårt innehåll och bara göra Sveriges snyggaste vloggar. Den ger så grym kvalitet och bara maxa. Så jag är sjukt pepp på det. Och för er som är mer intresserade av just den här så kommer vi göra en unboxing på Emmas gamingkanal. Jag lägger en länk här nere. Så kommer vi säkert göra något mindre på den här kanalen. Och jag är fortfarande bara så sjukt tacksam för det som hände. Det är helt otroligt. Jag vet inte hur många gånger jag sagt det, men skitsamma. Det är faktiskt helt otroligt. Och så måste jag bara be er alla att gilla den här videon om ni tittar om det. Glöm inte att prenumerera. Vi lägger upp videos flera gånger i veckan så ni inte missar dem. Och kommentera någonting. Så syns vi snart igen allihopa. Hej då!